Arbets. Hallå. Jag ser jag att du är dukat upp här. Ja, dukat upp. Bra. Du är förberett här ju. Jag har förberett i förväg. Du är som Martina ungefär. Alltså ungefär så. Mattampus. Jag tänkte så här, vi ska köra lite rovfisk special idag. Jag har ju fått lite förfrågningar då och då om att visa upp lite rovfisk och snacka lite rovfisk helt enkelt. Det är ju det jag håller på med främst. Och du också faktiskt. Ja. Ja. Så jag kommer gå igenom vanliga liksom, det som har kommit in i veckan idag och även lite erbjudanden. Men vi ska kolla lite extra på lite rovfiskar också, det som finns inne och sådär. Lite dagsplock. Men innan vi går på det så vill jag påminna om att jag har ju såna här klistermärken, fiskklistermärken. Finns det lite rovfiskar också och sen finns det lite annat. Finns och sen det är det några som är magnet. Ja precis, den också. Är en magnet och jag tror även att den är riktigt magnet. Tunga fiskarna, precis. Räcker lite klibbet. Får det vara magnet. Och så finns det massa andra också, det finns ju många som helst. Så att är man intresserad av lite fiskklistermärken så finns det en hel drös. Får man fråga då? Man får fråga om man får köpa. Ja. Ja, kan man få göra om man vill. Ja, och så tänkte jag bara visa upp ett exempel på foder som jag rekommenderar till diverse rovfiskar. Här är lite stora pellets, det är kilospåsar. Här är flytande. Också ett kanonbra foder, sådana här sticks som är lite avlånga. Färgfoder för diverse röda och orangea stora fiskar. De här känner nog många igen, det är Hickaris olika flytande och sjunkande cyklidpellets. Funkar jättebra till diverse rovfiskar. Här är också en del sjunkande, lite dyrare men väldigt, väldigt bra foder från Ocean Nutrition. Sjunkande stora pellets och flytande stora pellets. Finns lite olika storlekar bra. Det var det. Och så ska jag visa upp det här. Jag har fortfarande några gummihovar kvar. Om man håller på med stingrockor eller andra stora fiskar med liksom vassa fenstrålar som ibland trasslar in sig i hovar. Malar till exempel. Malar och sånt. Alltså det är rätt gött att ha en hov som är, det är liksom inget nät överhuvudtaget. Det är gummi alltihop. Jag har inte många kvar men jag har några nya på gång. Det kanske dröjer lite men lite grann sådana finns det om man behöver det. Och så ska vi nämna att vi har ju faktiskt lanserat ett internetforum. Du, just jag, det. Du och jag och sen som heter Mattias. Vi har ju tillsammans drivit ett forum för rovfiskar ganska länge. Men nu har vi en sprillans ny plattform som heter så enkelt som rovfiskforum. .se. .se, ja. Så att där är ju liksom ett diskussionsforum om man är intresserad av att snacka med andra som håller på med rovfiskar. Vi har ju en podcast som vi kör, som har kört ganska länge, där vi snackar egentligen allt möjligt. Det finns ju en diskussionstråd där innan man vill gå in och skriva. Jajamän. Och sen lite artiklar och sånt kommer också om lite rovfiskar. Publicerade första igår. Snyggt. Fint. Så är man sugen och intresserad på lite sånt så finns det mycket. Nu tycker jag vi kör lite fisk. Ja. Nog snackat. Nog snackat. Ja. Jag kan också nämna det. Du behöver inte gå in på det och visa upp allting. Men jag fortsätter ju att köra 50% på många stora malavesglider. Och även det här kvaret med Central- och Sydamerika. Det är många stora ciklider som har gått. Så det börjar tunnas ut. Men det finns fortfarande lite kvar. Så jag kommer fortsätta ett litet tag till. Men ska vi kolla på, jag kan börja med en riktigt häftig grej. En liten plattfisk, det är en stingrocka som kallas för Potamotrygon Mini Marble Motoro. Den är närodlad skulle man kunna påstå och den är tyvärr redan bokad, men jag tänkte det kan vara kul för folk att se den. Det här är en art som blir som fullvuxen ungefär 30-35 cm över disk. Och det är en av de minsta arterna man kan hålla ekorrhjul. Många andra stingrockor blir ju betydligt större. Är man intresserad så kan det gå, eller det kommer komma fler, men det kan dröja lite tag. Så det var skoj. När vi ändå är i det här kvart så kan vi kika lite på tigerfiskarna som simmar här. Det här är ju inga nya fiskar, men de har gått här ett tag och börjat äta upp sig och bli pigga och glada. Den som vi ser i bild här nu, det är en Indonesian tigerfish. Datumides microlepis. Den som är lite sotig, som är ned till där, det är en New Guinea tigerfish. Datumides campbelli. Och så den som är i mitten, det är Datumides colota, eller American tigerfish. Alla de här arterna blir någonstans mellan 30-40, närmare 50 cm. Det är stora fiskar, men de är väldigt roliga att hålla på med, för de är väldigt personliga.
Den kan vi kolla i karet ovanför. Har vi fått in lite nytt, inte en rovfisk, men en jättevacker ciklid. Som heter Biotodoma cupido. Riktigt bra storlek. Förra gången jag hade dem så var de väldigt små och tunna. Men nu finns det, jag tror det är 10 stycken i 5-6 cm storlek ungefär. Och de är vildfångade. Nu kan vi kika, nu ser vi han nere i hörnet där. Förra veckan så hade jag ju en liten vargtetra som vart såld väldigt fort. Det är Erythrinus erythrinus. Nu finns det en till. Jag försökte få in fler men de hann ta slut så det blev bara en. Det här är en vargtetra och en utpräglad rovfisk som blir ungefär 20 cm. Ganska färgglad för att vara en vargtetra. Går att hålla med andra fiskar, men då får det vara lite större fisk. Vi ska kolla på en häftig mal. En art som jag aldrig har haft tidigare, som simmar inne bland skuggorna här. Det här är en relativt liten rovmal. Just nu är de väl inte mer än, vad kan de vara, 6-7 cm. Och som fullvuxna ska de bli 25-30 cm. Den heter Ompok Pabda, heter arten. Ser ut lite grann som en våran svenska mal, alltså Silurus glanis. Men den är inte riktigt så stor. Sen kan vi kolla i karet ovanför. Här har vi lite fiskar som vi också haft ett tag. Det här är påfågelsaborrar, alltså sickla, släktet sickla. De är köpta som sickla azul, men jag har mina misstankar att det kanske inte är azul. Det kan hända att det här är sickla penima, vilket inte gör så mycket för det är en betydligt ovanligare art. Här finns det också ett, jag tror det är 10-12 stycken kvar där. Nu kan vi kolla i karet ovanför. Här har vi också lite sicklor. Det här är sickla kelberi. En lite mindre art, men den blir ändå uppåt 40-45 cm och blir alldeles gulguldig med tiden. Där fick jag inte lika många, där har jag bara 3 stycken. Även i samma kar har jag en himla massa goa fenjedor. De som simmar i karet här, det är Polypterus senegalus. Det är en av de vanliga arterna. En av de snällaste och en av de minsta. De blir uppåt 20-25 cm ungefär. De fungerar med ganska mycket så länge det inte får plats i munnen. Och så lite nyinkommet fick jag in jordätare. Satt de och perka Demon. De är rätt så bleka just nu för de är nyinsläppta. De här blir väldigt vackra med tiden. Jag fick bara 5 stycken. Men de är på gott humör. Och vildfångade också. Yes. Kan ta en snabb kik här uppe. Jag har fortfarande kvar 2 stycken sötvattensmuränor. Det här är Gymnothorax polyuranodon. Det är en väldigt vacker muräna. De blir väl uppåt en 50-60, närmare 70 cm. Och behöver inte bräckt vatten, utan det är rent sötvattenslevande arter. Kan vi även kolla på de små näbbgäddorna som är i samma karl. Det här är en fisk som heter Senontodon cancilla. Och det här är ju, ja, ser ut nästan som en havslevande näbbgädda. Blir uppåt 35-40 cm och håller sig alltid uppe vid ytan. Riktigt häftiga. Yes, mina vänner står här så kan vi passa på att nämna att jag fortsätter med extra pris på de här Altolampologus Calvus. Det här är ju en Tanganyika-ciklid. Jag fick in en hel del förra veckan var det nog. Och de kom in som Zahir Black. Och när jag läste på lite om dem så verkar det som att det finns många olika varianter inom Zahir. De här är inte riktigt så svarta som de ska vara, de brukar vara. Det här är antagligen en annan fångstplats inom Zahir, men där kör vi fortfarande extra pris. Halva priset, vi köper av 2 stycken. Då fortsätter vi med lite annat. Jag fick in lite redback-skalader. Vi får se om vi kan se dem, där kommer en fin här. Några i mediumstorlek. Och det finns även några riktigt XL här i. Ser man i bakkanten, där kommer de. Och då, jag är lite osäker på om det verkligen är riktiga Manicupuro redback, men någon form av redback är det i alla fall. Och när vi ändå kollar i dessa karen så kan vi kika lite på rovfiskarna. Simmar en mediumstor Sorubim lima, det är alltså en skednosmal. Den här blir uppåt 50-60 cm med tiden. Ganska snäll och aktiv rovmal egentligen. Men
som med alla rovfiskar får man passa sig för att blanda dem med för små fiskar. Jag har även kvar en Red Tail Giant Gurami. De börjar bli riktigt fina nu. De blir blågråa på kroppen. Och så får de, som namnet antyder, alldeles knallröda fenor. De är rätt så tuffa med tiden också, så där får man ha stort och tufft sällskap. En annan populär och ganska välkänd rovfisk är ju Black Ghost knivfiskarna. Här i simmar 2-3 stycken som är, ja, man kan vara 30-40 cm ungefär. De är riktigt häftiga och ganska sociala av sig. Håller sig gärna i mörka vrår för det mesta, men så kommer de ut ibland och simmar både framlänges och baklänges och nästan upp och ner ibland. De här blir också uppåt 50-60 cm ungefär. Men trots sin storlek så är de inte särskilt aggressiva eller liksom rovgiriga. De äter inte så stora byten egentligen. Ja, de är riktigt häftiga är de. Då vidare med lite småfisk. Här ska vi se, jag fick in en hel drös med nya såna här guldskalarer. De är ju inte riktigt guldiga över hela kroppen, utan de är ju här silvriga på kroppen och så gulguldiga på huvudet. Man ser några har blivit riktigt fina nu med det här nästan lite rödguldiga uppe på pannan. Svenskodlad också, ganska blandad storlek på dem. Pigga och glada och hungriga. Sen ska vi köra ett extra pris på lite mixskalarer. Här är simmar det, ja, lite allt möjligt. Några av dem är långfin, några är svarta, några är randiga. Det är, ja, en hel, ja, massa olika sorter. I vanliga fall så tar jag 125 kronor styck för dessa. Men hela helgen nu så kör vi 50 kronor styck, oavsett sort och storlek här i. Där kan man välja fritt. Just det, ska kolla här nere också. Fick jag in lite nya platysorter. De kom som mixade platy och här är det två sorter. En som är svartgrön på kroppen med röd backfena. Och så är det några stycken som går i lite röd, orange, guldigt. Och det är ingen rovfisk, det är en snäll sällskapsfisk. Ska vi fortsätta in här borta. Växter finns det fortfarande kvar lite grann. Det gick en del i helgen, men av det som kom förra veckan så finns det fortfarande en hel del. För det mesta så är det snabbväxande och ganska enkla växter, det som är här. När vi ändå är här inne så kan vi titta på lite andra rovfiskar. Här simmar ju lite större fisk. Den stora grå fläcken där, det är en Florida gar, alltså en bengädda. I naturen så kan de här bli uppåt en meter eller strax över en meter. Men i fångenskap så blir de väldigt sällan större än 50-60 cm ungefär, som max. Det simmar även en ormhuvudfisk här i. Det är en Channa purofatelma. Det här är en ormhuvudfisk som fungerar både att ha flera stycken utav eller ensam. Det blir ungefär 35-40 cm och får ett väldigt vackert grönblått skimmer över kroppen. Och så de här svart-orangea prickarna. De är riktigt häftiga. Och så en stingrocka simmar här också. Just den här arten är en hybrid. Det ska vara en korsning mellan en som heter Black Diamond och Pearl. Lite oklart om det verkligen stämmer, men jag tror det. Den här rockan, om man jämför med min hand, den är, vad kan det vara, 25-30 cm, ja, 25 cm över disken. Men just den här arten kan bli ganska stor. När den är fullvuxen så är den närmare 45-50 cm över disken. Får man ha stora akvarier. Vi ska kolla på lite växter. Vi har fått in ännu fler såna här Cryptocoryne aponogetifolia. En jättetrevlig växt. Jag har spridit ut dem i ganska många olika akvarium. Så att det finns en hel del. Allt från småplanter till gigantiska planter. Även påfyllt med marmorgrami. Blåa och orangea. Eller orangea, guldiga menar jag. Riktigt pigga och glada. Även här nere har jag stora kryptokorineplanter. Knappt som man ser dem för att det blir så skuggigt. Men där finns det stora planter. Kan vi kolla här uppe. Lite roliga rovfiskar. Här har vi en liten knivfisk som heter Synemystis nigri. Den som är då helt utan tippning.
Den blir inte särskilt stor, runt 20 cm, så det är ett bra alternativ om man vill ha en knivfisk och inte ha platsen för de stora arterna. Men i samma kar här simmar det den som kommer här nu. Den med lite prickar och ränder på. Det där är en Chitala blanki. Det där är en av de större arterna. Kan bli uppåt 60, 70, kanske till och med 80 cm i vissa fall. Och det är en riktig rovfisk. De har ett stort gap. De ska man helst hålla ensamma av sitt eget slag för att de kan vara aggressiva mot sin egen art. Vill man ha en Floridagar som är lite mindre så har jag två stycken kvar. Den här är väl runt 15 cm. När de är små så bör de hålla sig ganska små akvarier och väldigt lugna akvarier så att de får växa upp i lugn och ro. Fortsätter med lite sällskapsfisk. Det finns nyinkomna ännu fler sådana här platymix. Här ingår det svartblåa och någon form av röd wagtail-variant. Kan vi kolla här. Fick jag in två stycken små Acanthicus adonis. Det här är ju ingen rovfisk, men den blandas oftast ihop med andra rovfiskar för att den blir så stor. Det här är alltså en art som blir, med tiden ska den kunna bli, ja men 70-80 cm. Tar väldigt många år och när den är stor så tappar den de här små vita prickarna som den har. Så just nu är den svartvit prickig, men ju större den blir desto svartare blir den i färgen. Vi kollar här, jag fick in lite nya små hästnosmalar. Det här är en rolig art. En snäll fisk som gärna vill ha finkorn i sand, för de gräver ner sig. Så har man finkorn i sand och släpper ner dem här så, ja, till en början så kanske man inte ser dem överhuvudtaget. Jag tror att här i simmade säkert ett 30-tal, men man ser bara 2-3 stycken åt gången. Så de ligger nere i botten och så silar de sanden efter mat. Men det är en rolig fisk med lite udda beteende. Nu kan vi kolla här nere. Här har jag en lungfisk. Här är också en rovfisk och som ni ser så gör han inte jättemånga knop. Lungfiskar är väldigt speciella för att de är ganska inaktiva, ligger mest på botten och kommer egentligen mest fram när det är mat. Och de har liksom knappt fenor heller, utan de har, ser ut som små ben nästan. Så man kan flytta lite på hans hand, rör lite på sig. Ser att han har som de här på sidorna här, så har han inga fenor utan det är som små ben nästan. Det här är ju väldigt primitiva fiskar och som ni märker så, ja, han säger inte mycket. Men de är rätt så roliga om man vill ha ett wet pet, alltså en ensam rovfisk i ett akvarium. Man ska alltså inte blanda med så mycket annat för att de kan ta rejäla tuggor av andra fiskar. Så vill man behålla sina andra fiskar så ska man inte blanda upp den. Vi fortsätter med lite annat smått. Jag fick in nya små histogramma Borelli. Jag har en jättefin hanne som är stor och fin. Och så finns det ett gäng mindre och jag är ganska glad över att det kom lite honor äntligen. Tyvärr brukar man få väldigt mycket hannar när man beställer de här. Man brukar till och med knappt se vad det är. De var ganska bra i storleken och som sagt, både honor och hannar denna gången. Sen vi kollar på en udda levandeskördare. Det är en sorts vildform molly. Ska vi se här. Det är en molly som kommer ifrån Campeche. Och där ser man en hanne. Han får en orange-röd ryggfena med lite svart täckning i. Och honorna, de går mer i lite gråsilver, ja, lite gråsilverblått kan man säga. Och jag tror jag har fler honor än hanna. Vi kollar på lite annat smått. Jag har fått in mycket roliga pansarmalar den här veckan. Vi ska kika. Här fick jag in en ny art. Tyvärr kom det bara 10 stycken. Men det här är en pansarmal som heter Corydoras loretoensis. Den blir gråsvart prickig med en väldigt hög ryggfena. Riktigt häftig art. Man simmade samma akvarium här med vanliga Corydoras panda. Just den här Loretoensis har jag aldrig haft tidigare. Sen fick jag in lite nya små pansarmalar, Corydoras hastatus. Det här är ju en liten pansarmal som ibland simmar liksom väldigt öppet som en tetra nästan. De håller sig inte på botten som många andra pansarmalar gör.
En av de allra minsta arterna. Passar bra i nanoakvarier. Och i samma akvarium fick jag även in lite nya Corydoras Snow White. Det här är ju en avelsvariant på Corydoras Panda. Som blir alldeles kritvit med svarta ögon. Så det är alltså inte en albino, utan man kallar det för leucistic. Nu kom det även in Corydoras Habrosus. Det är också en av de minsta arterna. Lite mer svartgrå art. Passar bra i små akvarier. Och så kom det två andra arter här nere. Jättestora, fina, i stort sett fullvuxna Corydoras similis. De har små, små prickar på kroppen som mynnar ut i en svart fläck på bakkroppen. Jag brukar bara ha små ungdjur innan, men nu har jag en hel drös med nästan fullvuxna. Och även i samma akvarium fick jag in nya Corydoras schwarzi. Det är de som har lite svarta band på kroppen. Också en riktigt fin pansarbad som blir lite, lite större än de andra. Så glider vi in på lite rovfisk igen. Fick jag in lite nya små krenicicla compressicaps. Det här är alltså en dvärgart av jättecyklider. De här blir väl, de blir inte så mycket större än vad de är egentligen. De är väl en 8-9 cm nu. De blir mest lite grövre med tiden. Finns det ett litet antal. Och när vi ändå är detta kvar och kollar så kan vi kika på de här små lövfiskarna som simmar här. De kallas för klätterfiskar ibland också. Det är Stenopoma acutirostre. Också en utpräglad rovfisk, men de blir inte så stora. Ungefär 12, 13, 14 cm kanske. Riktigt häftigt beteende. De glider runt och låtsas vara ett löv i stort sett. Kvaret ovanför har vi lite fenjäder. Då har vi en stor Polypterus Polly. Det här är en av de mindre arterna. Blir max 25-30 cm. Många av de andra arterna här i, till exempel en Lecheri, den blir betydligt större. Uppåt 50-60 cm. Så går vi på lite Malawi. Ska vi köra lite extra pris på Metraclima, de som kallas för korallzebra. Här blir honan alldeles knallorange med svarta prickar, och hannen kommer bli med tiden lite mer blåvit med svarta prickar. I vanliga fall så kör vi 95 kronor styck. Hela helgen så kör vi 6 stycken för 295. Så det är halva priset när man köper en grupp om 3 plus 3. 3 honor och 3 hannar. Påfyllt med lite nya Melanochromis Johanni Eastern. En malavisiklid där hannen är blåsvart och honorna är gula. Som ni ser så är några av honorna nästan lite orangea. Och det är för att de har ätit lite mer färgfoder än vad de gula har gjort. Också en trevlig malavisiklid. Även påfyllt med en hel del Metraclima Fine Silveri Maconde. Och jag la upp ett klipp på dem tidigare idag. Där man ser en av de här hannarna som kallas för Orange Morph. Och han färgar fortfarande jättefint där den är i mitten. Så han håller sig lite grann i bakkant där. Man ser han titta fram där. Det är en väldigt ovanlig färgvariant på dem. Men nu finns det gott om honor och hannar i alla möjliga slag. Och så ska vi avsluta med att vi har fått in massa nya, riktigt stora, fina Metraclima Zebra ifrån Maison Reef. Nu ska vi se om vi har någon som har börjat färga än. Där kommer den där inne i hörnet, ser man den. Den här blir riktigt vackra när de färgar ut på riktigt. Då har de alltså en ljus, ljus blå, nästan vit färg. Och så kolsvarta ränder. Jag tror vi har ett överskott på hannar. Ja, där kommer den. Jättefin där. De håller på att göra upp nu, tror jag. Det är många hannar som vill ha makten i det här kvalet. Honorna går lite mer i gråblått, men hannarna blir superfina. Så det var skoj att få in. Nu finns det många att välja på. Det var det hela för denna veckan. Hoppas inte det blev för långt den här gången. Jag misstänker att det blir några minuter över 20 kanske. Ja, det var det hela för denna veckan. Hoppas att vi ses. Ha det bra. Ha det bra. Hej.